AS-39 Unit är ett flygvapenförband som ingår i något som kallas för NATO Response Force. Ett styrkeregister som svenska regeringen har anmält ett styrkebidrag till. De förmågorna som den här enheten är ålagd att representera är främst luftförsvarsuppgifter och spaningsuppdrag. Den JAS-39 unit som övar här under Trident Juncture består av ungefär 75 personer. Vi har 7 flygplan med oss, varav vi flyger med 4 stycken. Och själva flygdelarna består av en flygstyrka från F-21 Kallax och en flygstyrka från F-17 nere i Ronneby. Det vi gör huvudsakligen är att vi planerar, genomför och utvärderar vad vi kallar för Large Enforcement Employment Pass. Det innebär att vi har stora flygförband, uppemot 80 flygplan som ska koordineras gentemot en gemensam målsättning. Flygsäkerheten ligger hos Mission Commander och planerar, och han sätter upp olika skikt med flygplan där man stackar dem i olika höjder så att de inte ska korsa varandras banor på samma höjd. Och det koordineras både i tid och rum. På flygvapnets del är det här ett utmärkt tillfälle att öva såväl nationell förmåga och vår förmåga att samarbeta med andra länder i en multinationell kontext.